Håll on fire, Mike! Tjena, tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike och Blabba Get. Här har vi... Det är inte det som vi tror om, knappast. Det är från Tradera. Och jag har en liten aning om vad det kan vara för någonting som har kommit idag. Men vi ska ta och sprätta upp det här paketet, ska vi se vad de har låst det. Vältejpad är den i alla fall. Se, där, så. Nu ska vi se vad vi har här. Vi har papper, mycket papper. Okej, okay. I pappret så har vi något annat. Många varv. Ja, den slänger vi ner länge. Då ska vi se vad vi har här. Har vi en sån här. Och det är en modul till en Saab 9-5. Och där är då temperaturmätare, färddator, radio och allting i den här. Inte i den, men det med displayen för det. Så det kan bli mycket intressant att trycka i den och se om man får fram siffrorna och alla bokstäver och allt skit man behöver. Så, det var den och den ska, fungerar den så är det lätt 10 av 10. Ja, då sitter jag i Saaben här nu, 9-5an, och ska koppla in den här. Då har vi den gamle. Kan vi se, kan jag stå och sätta på lite lyser här. Så här ser den ut. Den ser inte alls fin ut. Det piper helt här för jag har inte bälte på mig eller någonting. Den är ganska ful. Men då ska vi ta och koppla in den här rackaren. Se hur det blir. Ska bara ställa ha den på. Stänger vi strömmen till att börja med. Så. Så någonting kanske. Då ska vi se. Det kanske kan vi se om vi kan. Koppla ut det här inga. Stänger vi all ström. Så här, jag tar den där och så uppåt. Lite seg. Så det var en. Då tar vi den andra, den nya. Ska vi in med den likadan. In med den i hörnan där. Så. Klämma sig dem. Alla de sådär. Lägger vi den så bra. Ska vi se om den lyser eller vad den gör. Kolla. Allting lyser. Kanongrej. Nu fungerar det igen. Japp. Det var den inkopplad. Fan vad han är duktig ibland. Ha det gott. Tjingeling.